Magmakräm. Har det något sånt? Tjena, har du lite magmakräm kanske? Jag tror inte jag har det. Jag vet att jag har det någonstans, men jag vet inte vart det tog vägen. Ja. Jag får väl kolla om jag har det hemma. Ja. Du har inga hemma hos dig, eller? Nej, jag är säker på det. Nej, okej. Okay. Där, ja. Och Lind. Lind? Nej, det var du. Nej, det var... Jag trodde också det var Lind. Jag bara... Lind. Jag märkte på när vi, jag tror det var Vinje som sa vem vill vara släkt med Lind. Då var den till vänster var den enda som blev ledsen. Så det är ganska tydligt att det där var Lind. Jag kan ta på. Något istället. Va, alla är ju poliser. Jag är rädd att Razer kommer fucka upp mitt stall. Va? Varför skulle han göra det för? För att han... Uh-oh. Vad är det nu som har hänt? Vad gör du? Jag gör ingenting. Okej. Okay. Hallå? Kanto? Du, Globben. Ja. Ja. Du hade ju... Du ville att jag skulle ta... Jag har fortfarande inte fått tillbaka min sadel här. Tyst. Här. Va? Jag såg att någon hade skrivit allt är gratis här på min C-jobb-butik. Vänta, vad? Så jag tog bort den och skrivit ner det i min bok. Va? Det är scam. Vadå? Tyckte jag så någonting sväva precis. Ja. Så nästan... Jag vet inte, kanske jag bara som är trött. Kanske. Varför sitter jag så någonting som... Vadå? Ja, det var som att någon gick förbi, men det var inte en människa som gick... Okej, nu låter det vara konstigt. Det har blivit helt galet. Hallå? Hallå? jag är galen. Prata inte med mig idag nu. Jag har fot... Va? Jag vet inte, det bara känns som att jag har fotsteg. Ja, men det är jag som går runt. Ja, känner jag behöver nu hinna kolla, för det var en osynlig man som försvann lika snabbt som han blev osynlig. Men jag hörde du prata med någon nyss. Och nej, det var någon som satte block i bakgrunden, va? Det kan nej, ingenting. Jag bygger på andra sidan nu. Jag behöver gå och klia Marcus. Jag bygger om detta huset. Jag kommer snart. Ja, men vad ska det vara? Det ska vara typ kontor för det här byggföretaget. Typ. Schysst. Yes, yes. Så det här har vi anställda och som visar om de är tillgängliga eller inte. Vi alla är tillgängliga just nu, vi har inga jobb. Sen. Alla är tillgängliga. Hur går det med mitt torn då du skulle bygga? Var det på riktigt? Ja, själv. Jag skulle aldrig göra något sånt. Okay. Upp till himlen såklart. Upp till, okej. Okay. Så högt stjärnan når liksom. Okej, okay. Vad vill du ha då? I centrum av staden. Om vi tar hela den här dalen liksom. I centrum av den. Brain? Jag tänker inte gå på att veta vad det här handlar om. Hej! Kör det inte. Jag hade väl hämtat ut lite pengar från banken. Jag har kvittat här. Okej, häng med. Jag såg nyss det där blocket bakom dig håller på att huggas. Och du vaknade inte. Så någon är där inne. Nej, men det är inget konstigt. Jag nej, men visa då. Ja, men jag kan prata med dig sen. Nej. Jo. Hallå? Hallå? Står jag helt redo när jag kom in? Nej, jag bara fixar en grej här vid kassan. Okay. Då, allt är redo. Jag lägger allt här och ser bara. Och fixar själv. Okej?
Allt ligger och är redo. Ja. Ja, absolut. Är det inbrott? Va? Nej. Vadå inbrott? Det är alarmet i banken. Va? Men... Kom. Ja, men... Hallå? Hallå? Varför blir banken rånad, eller va? Jag har ingen aning. Är inte det här bankens larm? Ja. Vad fan? Blir banken rånad? Va? Vad fan är det som händer? Hallå? Var är det, det verkar som banken blir rånad någonting. Ja, larmet går. Men vad är Spring? Ja, han är där nere. Han skulle hämta ut grejer. Va? Jag ska bara kolla så att allt är okej. Okay. Vänta, rånade han sin egen bank? Jag vet inte fan, han gick ner för att hämta mina grejer och sen... Hallå, Spring? Vad har du? Va? Vänta, va? Vad har hänt? Vad ska jag göra? Vad hände? Ska vi gå ner? Nej, okay, inte gå ner. Det låter som att Sprain behöver mumma och morfar saft. Kan inte råna banken, Lind med mig. Va? Vadå kan inte råna banken? Men vad är Sprain då? Han sa, Lind med mig, du ska gå med han antar jag. Okej. Men vad är Sprain? Är han där nere? Va? Där. Pog! Eller jag menar nej! Vem gick in här? Jag... Hallå, vad går ni här för? Upp där! Jag undrar vad som händer. Du går inte bara ner i valvet för det. Jo. Nej. Det var ju öppet. Banken blir rånad av Kanto. Vi trodde du var i fara där nere. Nej, vi måste stänga här. Hitta dem! Men vad? De flydde. Är det flera? Jag vet inte, jag hörde fler fotsteg. Så det är någon mer tror jag. Åh! Va? Jag har en explosion! Men varför går vi in här? Vad är detta för något? Det finns en väg till banken härifrån tror jag. Men va? Va? Oj, ja. Är det närmsta vägen till banken? Åh, det är bra att veta. Nej, tyst. Hallå? Hallå? Jag hörde han. Det är Linda. Wow, nu börjar jag. What? Vad? Vad gör det här nu? Eller vad är det som händer? Banken är rånad av Kanto. Vad är Sprain? Men vad försvann borgmästaren för att han... Jag följde med han här in och så försvann han. Men är Kanto fortfarande där nere eller? Jag har ingen aning. Jag hör folk gå överallt också. Jag tyckte det var någon som la i block. Fan, vad är odds att det skulle bli råna precis nu? Åh nej, vänta. Hur ska jag hitta tillbaka nu? Ja, hej borgmästaren. Hej. Hej. Ja, tja. Hej. Tja. Jag hittar inte dessa tunnor. Det är bara gråda grejer. Okej. Vad är jag någonstans? Va? Behöver du hjälp? Typ. Jag vet inte. Någonstans. Ja, vänta, här. Ja, tja. Det var borgmästaren kom upp den här vägen också. Okej. Okay. Du kan ta den där vägen, så. Nej. Där. Jag får bli med plank. Ja, klart du har plankor på dig. Snickande krafter, alltså. Okej. Alltså, kan du av det där larmet, eller? Det är jättejobbigt att höra. Alltså, hallå, kraftan. Du som bygger hus och grejer. Du vill inte att komma hit, jag kan inte prata med det där låtandes. Ja. Du vill inte bygga ett nytt hus åt mig som är några miler bort från den där klockan. Det är lite jobbigt att man står och farmar och så här bara ding dong ding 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 dong ding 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 dong ding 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 dong. Ja, antar jag skulle. Alltså det börjar ju bli standarden att det där banken blir rånad varannan millisekund, så det känns ju inte säkert att... Vad fan sitter du och snackar om att det är standard okay, banken blir rånad? Alltså det är standard att banken lånar och låter. Jag som bor i det här huset, jag är farmar på min bakgård och så har jag världen... Alltså det är inte så kul att bo där nära huset. Alltså det där låter ju mer vad hönsen gjorde när de var på min övervåning liksom. Så banken är rådad så ofta att jag snart betalar jag kraftar där att bygga mig ett nytt hus lite längre bort så att jag slipper det där ljudet. Men kan inte bara bygga en sån här ljudisolerande vägg? Så vänta, jag får mer jobb på grund av
Mm, man kanske borde be fler banker. På grund av banken blir rånad för oss. Man kanske borde bygga lite fler banker här och där. Har ni träffat ingen? Det var bara sprayen som såg Kanto där nere. Ja. Vad händer ifall han rånar sin egna bank bara för att blama det på Kanto? Vad känner han på det? Ja, alltså... Ja. Jag vet inte, men det, han vill väl han kanske få... Han ju på det. Ja, men han kanske vill att... Eller vad förlorar han egentligen? Det han vinner på det är ju att... Det han vinner på det är att han får ju... Vet du, Kanto bakom bars liksom. Och allas insättningar, om man säger, men allt mitt guld blev rånat och vi vill hämta ut guld. Nej, det finns inte. Mm. Ja, så han kan ju plocka ut allt guld själv och sen skylla allt på Kanto. Ja. Mm. Men då är ju hela hans affär förstörd. Ja, då är ju hela det en hel scam. Det är ju bara ifall han blir påkommen dock. Men ifall alla tror att det är Kanto så är det ju fint för honom. Men då går ju han fri. Om han skyller på Kanto, borde inte vi kunna hitta Kanto här någonstans då? Om inte det var Kanto som... Ja, varför flyr Kanto? Ja, det är faktiskt sant. Ja. Kanto borde vara uppe på ytan då. Ja. Vem fan är det? Ja. Det är inte Lind. Inte Lind. God dag. Ingrid. Hej. Hey. Ingrid. Inte Lind. Ingrid. Inte Lind, Ingrid. Ja, det låter nästan som inte Lind, ja. Fast det var Ingrid. Ja, men det är Ingrid. Ja. Det är många som... Ingrid. Ja. Mm. Ja, folk uttalar. Det kan kallas för Ingrid också. Mm. Eller okay, Denil. Maj-Britt. Denil funkar också. Denil. Denil. Maj-Britt. Senil. Alltså sitter vi här och snackar om senil när Peter just har rånat den största banken i staden liksom. Ja, alltså borde inte vi leta efter Kanto och Bumbi och alla de här? Alltså vi hittar ingenting. Men just det, Matti och Bumbi är med borta. Ja, och han har varit med i ett rån tidigare. Ja, jag är bara en vanlig civilare, jag vet inte vad det är. Ja, jag ska gå och vara civilare. Ja, men du har ju häst. Jag vet inte hur man gör det. Du har ju häst här, civilare. Vill du köpa en filt till din häst? Varför ska jag köpa en filt till din häst när jag inte ens har sadeln? Så han inte fryser? Han får frysa om han vill. Mm. Är de tillbaka? Är de tillbaka? Ja, de är i Martin. Kom de tillbaka nu? Ja. Mm. Vänta, jag ska kolla en sak på. Har någon sett Lind? Finat. Lind, Kia nej, och... Ingen Lind här. Nej. Jag är bara en vanlig civilare. Jag är bara en vanlig civilare. Hej då. Okej, hej då. Det är väl det. Du måste ju ha gjort något mer än att bara... Vad gjorde du i Mattenbo? Är du tillbaka? Ja, ingenting. Vadå, tillbaka? Ingenting. Alltså det här, ni hör ju själva. Han har ju sagt från dag ett att jag försöker råna hans bank. Han är ju bara sjuk. Borde inte lyssna ett ord på vad han säger. Han håller ju på sån här hela tiden. Ja, men eftersom vi har försöka... två stycken personer som har sagt detta nu, som är olika. Okej, vem är den andra personen då? Vem var den andra? Jag har ingen aning. Albons Rickerson. Ja, då är det inte ett bevis. Men Kanto, du måste ha gjort mer än bara fiska och glo på Mattinbom utan själ under ja, fan, en halvtimme. Ja. Under en halvtimme? Ja, då är jag väl... Jag var väl i staden och sen gick jag fiska. Ja, men... Och sen gick jag hem till Mattinbom. Men Mattinbom har inte syns till i staden exakt lika länge som du har. Tycker du inte det är lite strange? Och det är exakt lika länge som jag. Ja, du har varit borta exakt lika länge som Mattinbom har. Aha. Och just under den tiden ni två var borta så rånas banken. Hult, har det enda jag kan tänka på, ifall den verkligen har blivit rånad, då är det sagt Sprain som försöker med skattefusk igen. Ja, är jag free to go, eller? Du verkar ha världens tråkigaste liv i hela universum. Ja, det är nästan gillar lite du fiska. Tråkigt. Du kan få gå. Du, ingen gillar att fiska, Kanto, så är det va? Fiska är fan skitkul, okej. Om Sprain skjuter mig igen. Ska inte Sprain hända något med Sprain? Men du sköt mig. Men du har skjutit, du ställde dig i vä- Okej.
Pia. Nej, du ska inte skjuta. Ifall jag försöker någon. Skjuta sprayn. Ja, då, och du ska du emellan. Inte skjuta sprayn. Är det verkligen mitt fel då? Du ska ju inte spruta. Men han sköt ju mig. Hans jäkla revolver, den gör fan ont alltså. Det här är som en tårskiklare jämfört med hans revolver. Du ska alltså. Inte skjuta någon även fast de skjuter dig. Speciellt inte när sheriffen säger nej. Okej, men jag känner så här att ni gjorde inte någonting åt det. Så jag var tvungen att göra en sån här egen grej utav det. Nej, fast vi kände också att du var överdrivet aggressiv. Det var kaos. Det var... Ja, jag vill inte skapa mer kaos. Hallå då? Ja, hallå då. Oh! Nej! Det låg ett ägg här. Varsann gick det den? Jaha, ja. Vad sysslar du då? Går lite fram och tillbaka i staden. Bygger lite här och där. Det är trevligt. Mm. Ja. Det är en borgmästare som springer. Oh, borgmästaren. Hello, borgmästaren. Hello. Ja, han var inte pratsugen. Damn it. Jaha. Nej, men, vad kan man göra i den här staden? Umgås. Vara laglig, förhoppningsvis. Ja. Men jag har hört att det är lite problem med sånt. Ja, det är lite problem. Så, ja. Får hitta på något. Mm, lycka till. Det var bra fight innan med Lind. Ja, det får väl jag. Ja, tjena Ingrid någonting. Lind. Ja, vi har märkt att det är Lind. Ja, ni har äntligen listat ut det. Okay. Ja. Äntligen listat ut det. Som att du visste det hela tiden. Vilken jävla kaxig jävel. Alltså, här är grejen. När vi stod där i förhöret, den förra Lind kommenterade någonting om Kantos fiskeliv. Och när jag kom hit till staden så kom jag ihåg att Lind älskade att fiska och han fiskade efter böcker. Så jag tyckte det lät lite konstigt att Lind helt plötsligt tyckte att fiskeliv lät som ett tråkigt liv när han själv gillade att fiska. Så. Ja, det måste ju varit någon jävla dum fejk alltså. Ja. Ja, jag hoppas att vi kan bli on track nu igen. Liksom. Jag har ju missat mycket av det, men... Kan det ha varit Lind? Lind! Va? Nej. Var du osynlig innan? Det kanske var ett sätt för mig att ta mig till Kia utan att någon skulle se mig. Ja. Okej, bra. Well, då kan vi ta väck han från listan. Du, by the way, har du lånat en bank? Nej, jag var upptagen med att få min identitet stulen. Ah, är du, Kraftan, har du lånat en bank? Nej, jag var vid hos Kia när larmet gick. Ja, ah, okej. Okay. Ah, jag tänkte att det är bara casual conversation, liksom jag brukar fråga alla. Mm. Guys, kom tillbaka hit. Hej. Det är lite hett. Ta ner revolver. Om du släpper tändaren. Ja, men du tar ner revolven först. Du sköt mig igen, din jäkla byracka. Vad fan gör ni? Det förtjänar jag. Sprain är sjuk. Han sitter och skjuter mig varje gång han har mig ensam. Han är som en assassin. Han hotar med att brända upp banken också. Jag har 47 och försöker döda mig hela tiden. Jag frågar var pengarna ligger någonstans. Lämna mig i fred, Sprain. Vart ligger pengarna, Kanto? Jag har inga pengar. Lämna mig i fred. Nej, för du har gömt dem. Vart är pengarna? Lämna mig i fred. Var har du gömt dem? Vad händer? Jag har inget. Kraftan. Han försökte döda mig nyss. Igen. Du försöker tända eld på banken. Hade du kunnat fixa ihop något litet bygge likt upp det här? Eller alltså jätteliten stuga i typ den här storleken? Det behöver inte vara något snyggt eller något egentligen. Det är bara liksom en 7x4 kanske eller något sånt där. Liksom en liten mysig stuga typ kanske bredvid ditt hus eller någonstans där det får plats. Ja visst. Jag känner att det här stadslivet är mitt i stan och folk som springer och skriker och larmet går och allt möjligt. Det tar koll på själen om man säger så. Så jag tänker ifall jag hade kunnat snickra ihop något sånt så hade jag kunnat betala för det. Ja men visst.
Vill du ungefär bredvid mitt hus eller sånt eller? Ja, alltså någonstans. Jag antar att det inte är så mycket trafik hos dig så. Nej, det är väl typ bara när folk ska gå in och ut ur staden. Ja, jo men det tror jag klarar jämfört med mitt i staden där alla springer och bling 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 bling. Hallå, kom hit, hjälp här, hjälp, stopp där i lagens namn, pang pang pang. Explosiv ägg, ja, allt vad det är. Det börjar bli gammal liksom. Det är inte lugn och ro där. Nej.